Hej, välkomna till Triangeln, välkomna till Malmös mitt och hjärta. Här finns numera Sydsvenskan, äntligen efter 47 år på segergång. Vi som jobbar på Sydsvenskan idag, vi är väldigt glada för den här flytten. Jag hoppas att ni ska gilla vad ni strax kommer få se här uppe också. Så häng med! Och fastna där. Och så, då blir vi oss upp till redaktionen. Jag tycker att vi börjar allra längst upp på sjätte våningen. Vi har alltså tre våningsplan här på Sydsvenskan. Vi har lite ologiskt så har vi entrén allra överst, men det är i alla fall där vi ska börja. Så vandrar vi neråt i huset. Så, då är vi framme på sjätte våningen. Här sitter Gretel i receptionen. Här går vi på att bygga en ny liksom, lite mottagningsbar här där vi ska ha gamla tidningssidor. Det kommer bli vansinnigt snyggt. Så häng med här. Vi sitter i kontorslandskap, men den som vill vara i fred kan ju alltid välja en liten holk och ta ett samtal eller så. Då kilar vi ner till fjärde våningen, redaktionen, där tidningen blir till. Det första vi får syn på här, det är en tv-studio som är på väg att byggas. Inte riktigt färdig än, men det jobbar vi på. Sen måste ni också se den här väggen som är precis här, därför att den ska inte vara här. Bakom den står ett ben till en lyftkran. Huset som vi befinner oss i, den blir inte riktigt färdigbyggd, så det kommer att stå där ett tag till. Och då är vi nere på centralredaktionen, det är här tidningen blir till, numera nästan dygnet runt. Här finns redigerare som gör papperstidning, här finns webbredaktörer och massor av reportrar på olika avdelningar. Den här vägen härifrån och bort, alla längst bort där man faktiskt genom ett fönster kan se ut i Triangeltorget. Nu letar vi upp här till Olsson, han har ändå jobbat här väldigt länge. Ja, mina damer och herrar, här står Pertti Olsson och förordning på grejerna, vår senior columnist, tidigare politisk chefredaktör på tidningen. Hur känns det att ha kommit in till stan? Ja, det känns väldigt bra just därför att det är mitt i stan. Ja, förstår det. Du är ju också en person som alltid har talat om Malmö, men också Malmö-Lund-tanken. Finns det någon risk att Sydsvenskan tappar Lund i det här läget? Nej, jag tror inte det eftersom tidningen är så djupt förankrad i Lund och Lunds miljö. Så jag tror att risken för det faktiskt är minimal. Jag vet att Anja Gato är Sydsvenskans sportchef. Välkommen till din arbetsplats som vi brukar säga. Tack. Hur trivs du? Jag trivs fantastiskt bra. Ja, vilken är den viktigaste skillnaden mot att sitta här ute på segervagn då? Det är någonstans där att återigen sitta, känna att man sitter i ett levande tidningslandskap. Liksom en tidningsmiljö på en riktig redaktion och inte i något stort ödehus som liksom man har försökt anpassa efter en tidning 2013. Utan här känns det plötsligt som att det är liksom puls och närhet till kollegorna och man liksom ser de andra avdelningarna och kan prata med dem och så vidare. Och sen så skadar det inte heller att jag härifrån kan bara luta mig ut så ser jag gamla IP och sen tittar jag lite över huset där så ser jag Swedbank stadion. Tar jag tåget här ner från så här på Malmö Arena på 2-3 minuter. Det är liksom helt plötsligt känns det som att vi är där det händer. Istället för halvvägs till Lund. Jag vill bara få det sagt som lundabo att saker och ting händer i Lund också. Jag vill bara få det sagt.